Nu är det min film denna gången. Titta, fint. Ska vi inte ändra om och åka dit? Till GKs? Ja. Nej, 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 nej. En väldigt kort resa faktiskt. Vi har tagit oss till Enets ställplats i Ullaredstrakten, Ätra närmare bestämt. Jag har varit här en gång innan. Det var nog ett år sedan. Men att det är lite så här frikampingskänsla. Kan då. Du får stänga här för det är mycket flugor. Kom då. Hämta pipergrejer nu då. Kom då. Går det bra? Han är ingen rolig hund att leka med. Han tog inte med sig lifflan. Man får hämta leksaken åt hunden. Så här funkar det att leka med Bingo. Så. Där är den, ja. Så kastar man den. Så. Och så får jag gå dit och hämta den igen. Han vill gå in. Det var blött ute. Vad gör du? Jag letar efter en instruktionsbok. För att? För att veta hur många briketter man ska ha under och ovanpå när man ska baka. För annars så får man ju inte rätt temperatur i den. Jag hittar ju inte den. Du ska alltså använda den här Petromax-grytan. Dutch-oven. Just det. Just det. På Petromax-grillen. Fan kan man söka på. Och så kommer solen lite lagom. Den följer oss, solen. Nej, regnet följer oss. Så how to bake bread in a Dutch-oven. The perfect loaf. Mm. 205 grader ska man ha Fahrenheit. Men hur får man det då? Vi har ju med oss en egen liten stol till Bingo. Det är egentligen inte Bingos stol, men han får använda den. Det är en solstol. Så lägger vi en liten matta där i, så ligger han i den. Ser lite roligt ut. Han tycker det är gött att inte behöva ligga på marken när det är lite blött och så. Så går han upp och lägger sig där. Så. Ja. Är det någon som tycker att våran hund är bortskämd så kan ni väl bara skriva här nere i kommentarerna. Är det någon som inte tycker att han är bortskämd så är det ju konstigt. Åh, du är fin. Åh, fin kille. Jag tycker att hundar ska vara bortskämda. De ska skämmas bort något så jävulst. Det tycker jag. Det är de värda. Jag tror ingen har missat det faktiskt. Nej, ingen som har missat det. För där är det ingen hund. Vi glömde ju starta kylskåpet igår, så att det tar ju några timmar innan kylen är kall. Men, vet ni, ni som har sett våra avsnitt till Kroatien vet ju att vi köpte en kylbox. Har möblerat om lite in i garaget. Och lyckades faktiskt att få in kylboxen så vi kan ha den med oss ibland här hemma i Sverige också. Problemet jag hade var ju Bingos cykelkoj som stod här nere. Inte om ni ser där, men där hade vi den innan. Men så gick det ju att dela på den och lägga gallret upp och ner i där, så tar den mycket mindre plats och bara har den ovanpå cyklarna istället. Och då kunde jag ha kylboxen här. Och rätt så lång kabel också, så den går hela vägen bort till 12 voltsuttaget på andra sidan. Så då ställde vi den på 6 minusgrader. Blir det väl 2 minus där i kanske.
Så då kan man kyla ner kylvaror eller kall god dricka eller någonting lite snabbare än vad kylskåpet in i husbilen klarar. Så det tar en liten stund. Det står i och för sig på gas nu, så att det är ju minusgrader i frysen redan bara på ett par timmar. Men... ja. Fick vi nytta av den här kylboxen hemma också. Det tycker jag är extra roligt. Den här ställplatsen är en liten ängbit här. En liten bit från Ullared. Utanför, vad heter det? Ätran? Mm. Är det Ätran? Mellan Ätran och Ullared. Mellan, ja, närmare Ätran än Ullared. Så... och då har man då delat upp en liten äng som jag sa med olika platser. Här är lite slirspår kan jag se här, för det har ju regnat och varit lite dåligt väder. Så att man får vara lite försiktig hur man ställer sig här, tror jag. Så jag tänkte vi ställer oss så att vi inte lutar bakåt då. Så att vi ska köra imorgon så är det bara nedförsbacke, så kör vi nog inte fast. Sen skulle det inte bli någon regn, säger meteorolog Nilla. Man betalar... Nej, ja, man betalar 150 kronor. Nej, 120. 120 kronor till och med. Här är sopet, tror jag, man får slänga där borta, eller? Ja, sen kan man tumma och tumma i alla fall på GKs husbil. Stod där borta. Jaha, men då får man ju köra in och betala där ju. Nej, men jag tror inte det var, jag tror det inte kostar någonting längre. Okej. Okay. Men de har ju en liten toalett också, om man behöver det så finns det en toalett. Och 50 toalett hittar ni på Övrarps rastplats. Som ligger 1,5 kilometer österut. Jaha, en rastplats. Ja. Utomhusbad finns här. Ja, man kan bada i sjön. Mm. Och ska ni göra ett besök på GKs Ullared så har ni möjlighet att tömma gråvatten och fylla på vatten i deras husbilsparkering. Ja. Kolla här. Du ska baka bröd alltså? Ja, jag ska baka focacciabröd. Italiensk pizza. Jäklar, det blir gott. Det ska bli jätteroligt. Ja. Men ibland, alltså nu är det så, nu har vi varit iväg i 4 veckor och jobbat 1 vecka nu efter semestern, och då känner man lite grann när man kommer hem att man har kört runt och bråkat med alla tyskar och slovener, och bråkat har vi inte gjort, men vi har ju haft sällskapet av mycket folk, och det är rätt skönt att kunna vara lite ensamma, och det är inte säkert att vi blir ensamma, men här är ju i alla fall i skogen, man hör den där vägen lite grann, men det är inte farligt. Så att det överlever vi. Ska du lyfta dem sen upp och lägga ovanpå? Ja. Så i tanken. Vad har du lyfta med då? Det vet jag inte riktigt, men jag får ta någon sån här... jag tar kött med eller något. Ja, just det. Så, nu har jag gjort egen kloss som ska bli en focacciabröd. Så det är inte så konstigt egentligen. Lite durumvete och vanligt vetemjöl och olivolja och lite gäst och lite vatten. Ja, ja, ni vet. I alla fall så har jag gjort en halv sån deg. För det får nog inte plats mer. Så detta ska bli väldigt intressant att se om det går att göra överhuvudtaget. Så vi får se. Lägger du receptet? Ja, det kan jag lägga i videobeskrivningen. Ja. Lök i. Rödlök, jag stekt. Den stekte jag hemma i morse. Blandar man i så lite olivolja och lite sånt. Och sen ska du bara platta ihop det och lägga det i den här ugnen. Ska man bara trycka ner den där, ja. Fast först ska man hetta upp den lite så man får göra lite. Så jag har aldrig gjort det. Det ska bli jättekul. Men man ska kunna göra det. Mm. Så det får vi se. Men du har ju en ugn här. Men det är ju inte lika kul. Nej, så är det ju. Nej. Flingsalt och olivolja på sen också. Ja. Ja. Är det så att man är nyfiken på vad vi har köpt den här Dutch oven, ugnen? Så vet ni alla. Man tittar ner i videobeskrivningen. En bit ner där så finns det en länk och den kan man följa. Det är ju så att det här med videobeskrivningen är inte alla riktigt som vet vad det är. Men under video, det beror lite på om man tittar i dator eller telefoner. Eller tv tror jag inte det funkar riktigt på. Men dator eller telefon så finns det liksom lite text under. Ibland så står det bara mer eller något sånt. Får man trycka där så expanderar man ut texten och då kan man se mer. Där står även vilka vi är och vad bingo är för ras och vad vi har för musik i videon. Och hur många tycker det är kul med vår intromusik. Det är intro är ganska gammalt nu, men jag tycker det är ganska bra. Sen är det många som inte gillar intro, men det får ni gilla om ni tittar här. Nu ska man spola. Ja, totalt helstädat husbilen. Tvättat mattor. Städat allt från tak till golv kan man säga.
sen vi kom hem. För det blir rätt mögigt 4 veckor att vara iväg. Så. Och tvättat den utvändigt. Alltså, nu är den som ny. Fixar lite kneråtgärder här och var och sånt. Det blir lite nytt knir när man har kört på de vägarna. Och så är det. Du är duktig. Ja, men jag vet. Du kan så mycket saker. Ja. Den är bra den. Nu ska vi bara värma upp den där. Nu ska vi lägga i degen där i. Nu har vi fått lite leverans av ved också som vi glömde hemma. Det är bra att inte ha så långt hemifrån. Kom en springare med lite ved. Men man glömmer hälften hemma. Fett extra, så hade någon glömt också. Jo, han lägger sig i sin säng igen. Med sin stol. Så den ska bli varm då? Och så ja, bubblar, den ska eller? Bli varm. Sen ska det vara 6 stycken under och 11 stycken ovanpå. Okej. Okay. Så det blir tricky, men det ska nog lösa sig. Under skulle det ju då vara 6 stycken, så då måste jag ju lägga undan dessa här liksom. Jävlar vad. Oj. Nu ska jag bara stå på 6 stycken då. Det är rätt så varmt det här. Jag kan ha dem där. Aj! Så. Har du inte på dig handsken för? Ja, det skulle man ju kunna ha gjort. Kanske hade varit smartare. Ska vi lägga på... Ska vi lägga i degen då? Under till. Du har bort hand där. Det är inte så bra. Det är varmt. Oj, det steks. Det blir ju så. Vi gör det in i ugnen också i sig. Den var lite varm eller? Hål. Den är ju lite varm ja. Olivolja på. Ja. Egentligen ska man ha det i hålen där, men det blir lite så här. Det kommer ju lite i hålen också. Så. Var med? Ja. Lite till. Så. Då har vi de 60 där. Tänker jag. Så lägger vi ner dem där. Så lägger vi på locket. Ja, det var lite skillnad om man har en handske på sig kan jag ju säga. Ja, jag förstår inte vad du pysslade med. Nej, jag förstår inte heller vad jag pysslade med. Varför sa du inte något innan, tycker du? Men jag kom på det sen när jag tänkte att du hade ju handsken liggande. Ja. 7. 8. 9. Det är 10 ovanpå. 11 och 6 stora. 11 och 6. Hur kan de veta det? Nej, men det, då har man väl gjort experiment hur varmt det blir i den. Har någon mätare där i, tänker jag. Borde ju vara så. Mm. Så. Sen får man lyfta och kolla ibland, eller? Sen får man ju lyfta sen, ja. Och kolla. Mycket. Jag tror det är klart. Ser du så fint det är? Mm. Men om det är bränt under då? Nej, men det är ju bara få sådana där under. Alltså, jag tycker det är skithäftigt. Nu måste jag ta ett kort på det här. Det här var häftigt. Visst var det? Mm. Kan man... Nej, men ställ den med gräsmattan. Men det är ju, alltså det kommer bara säga att... Nej, ingenting. Och sen tar du locket och lägger det där i där sen. I den där? Ja. Det är inte man ska pyssla med när det är eldningsförbud kanske. Det blir lite varmt där, det kan ju ta eld i gräset om det var torrt, men får vi se hur det blir. Så ser lite ut. Svart, men det var inte farligt. Alldeles lagom. Ja, så att, ska vi veta hur äter man detta? Nej, det är man bara som bröd. Alltså det är som italiensk pizza. Man bara käkar nej, det? Nej, italiensk pizza. Jo, nej. Men jag är hungrig nu. Ja, vi ska äta nu. Ja. Vi ska ta en tallrik. Det var gott. Tycker du inte det? Ja. Första gången så var det ju riktigt bra. Nästa gång så ska jag ha lite mindre briketter under. 5 kanske. Och 10 ovanpå. 11. Med lite smör på blir det faktiskt ändå goda. Smörja susen. Hur gör du? Jag sitter och tittar på elden. Bingo. Bingo. Väck inte honom här så. Vad gör du för något? Får du vara lös här? Det är konstigt att ta inte igenom mer, tycker jag. Ja, faktiskt. Här är ju väldigt, väldigt fint faktiskt. Här är ju ingen sjöutsikt och det är därför inte folk åker hit. Tror du? Nej,
så är det väl inte. Det finns en sjö där nere man kan gå ner till. Där borta någonstans. Jag tycker det här är jättebra. Så är det jättenära till Gekåsbön. Precis, är det så att man tycker kanske det är för långt till Gekås härifrån? Man står på hellre på ställplatsen där borta. Nej, jag fattar ingenting. Jag fattar inte heller. Fattar ingenting. Nu ska vi göra lite mat igen. En kväll. Nu har vi käkat lite fläskfilégryta som vi gjorde. Och det blev ingen video på det. För att det är tillräckligt med matlagning i den här kanalen som inte är en matkanal. Tycker du? Ja, bingo har ätit. Det är viktigt. Ja. Vilken kväll. Vi är jätteförundrade att här inte kommer någon mer. Ja. Alltså. Konstigt. Nej, men det är lite konstigt. Det är klart att du är ganska nära Gekås. Och ska man ha dessa trakterna så är man ju sådär bara Gekås, Gekås, Gekås. Man ser ingenting annat utan man ska bara gasa bort till Gekås. Så tror jag det. Och så står på en grusparkering. Ja, står man på en grusparkering där. Och ska, men klart, ska du gå in och handla tidigt på morgonen och sånt så funkar det ju inte att stå här. Nej. Då får du flytta dig och köra dit. Men det är ändå helt grymt. De har klippt gräset här idag. Jättetrevliga de små ställplatserna här. Här får vi säkert plats 10 husbilar om det räcker. Så vi, eftersom vi själva här nu och ingen annan stör ingen så tänder vi vår lilla Petromax så vi kan göra av med den sista veden vi fick av Benny och Pia, ett par kompisar från Stockholm som har exporterat veden ner till Halland. Det var ju snällt. Han blev lite smutsig när han har ätit så han var tvungen att torka sig om munnen. Han är fjant. Han är fjant, denna. Mm. Är du en fjant? Ja. Ja, det är gött att vara ute och åka med husbil, va? Har du träffat kompisar då? De som har ställplatsen. De hade en liten valp på 12 veckor och sen var ju en argsint morsa. Men det gick bra faktiskt. Ja. Ja, vi släppte Bingo lös med dem och Bingo han höll sig på avstånd för den arga mamman sa till Bingo några gånger. Ja. Mm. Hon var vass du. Det var bra. Det var rejält. Det behöver du. Va? Någon som säger till dig. Mm. Är du hungrig? Nej. Hungrig? Han har ätit upp allting. Ja, man ser så här. Så där, han blinkar så här som om han vill ha något. Alltså Bingo har ett visst utseende när han tigger. Sitter han så här så ser han lite snygg ut så där när han sitter och tigger då vid bordet. Mm. Det är precis så han ser ut nu. Nej, nu så. Tror jag vi håller kvällen här och tittar på solnedgången bakom träden här. Mm. Det blir härligt. Det är så grymt när det är så här grönt. Det har ju regnat som fan så klart allt är ju jättegrönt och fint. Så att, och helt tyst det här. Ja. God natt. God morgon. Vi blev inte ensamma. Kom igen husbil. Så att det är bra. Nu ska vi köra ett Gekås. Och det innebär att jag och Bingo får sitta på parkeringsplats och bara vänta och vänta och vänta. Så jag har ingen brådska. Ah, det kommer en nya. Jag lägger inte in. Oj, stängde jag för dig där nu. Har du något att säga till tittarna? Mm. Jag ska köpa tandben. Och i det gula varuhuset, där brukar man alltid få någonting. Där brukar alltid ligga något i den plastbåten som är till mig som inte är tandben. Någon leksak brukar det vara med. Eller hur? Så han gillar det gula varuhuset. Snart så kommer vi gå igenom vad kostnaderna har varit att köra till Kroatien. Så vi ska bara köra bort Gekås. Så ska ni få reda på vad det kostade i de olika länderna och lite diesel och campingavgift och sånt. Vi har sammanställt det lite trevligt. Lite trevligt. Ja, det var inte trevligt. Kom nu så kör vi. Ja. Fram till Gekås parkering. Så
göra om mig med något. Men jag ser ju det att jag behöver ju dammsuga så. Så det kan man ju passa på att göra. Det är faktiskt inte helt fel när man ändrar innan man kommer hem. Så behöver man greja med den när man kommer hem. Ja, då ska vi se Kroatienresan då. Ja. Jag ska plocka fram ett dokument. Jo. Vi körde 450 mil och var borta i 28 nätter och har betalt diesel för 7900 kronor. Mm. Avgifter för broar, färger är 7900 kronor det också. 7961 eller någonting sånt. Och då är det Helsingborg och Helsingör på sig. Malmö till Köpenhamn, Öresundsbron. Sen har vi Gedser Rostock. Sen har vi färjan nere i Kroatien över till Kräs. Och sen tillbaka till Krik. Och sen har vi åkt Rab också. Och så hem igen. 7960 kronor. Vägavgifterna i Österrike. 1600 kronor. Fram och tillbaka. Inklusive tunnlar och sånt. Vägavgift i Kroatien, den lilla biten vi åkte på motorväg där. 60 kronor. Vägavgift i Slovenien med Dasco-boxen. 960 kronor, tur och tur. Campingavgifter har vi betalt 24 800 kronor totalt på alla övernattningar vi gjort både Tyskland, Österrike och Kroatien. Alltså totalt har den här resan boendekostnader och resekostnader varit 43 353 kronor. Och då har vi varit borta 28 nätter, ska läggas till där ju. Det blir ett snitt per dag på 1548 kronor om dagen. Som hittat. Det är inte billigt. Vi har alltså dieselkostnad för 17 kronor och 59 öre per mil. Lite seka, för det, vi vet inte exakt hur mycket diesel som var i bilen när vi startade hemifrån, men ungefär halvtank, och sen när vi kom hem hade vi ungefär halvtank. Men strax under 18 kronor för en mil i diesel. Det är bra, men den går rätt snålt den här bilen. Den ligger många gånger när man körde på motorvägar i 80-90 så låg den på 0,85 och så. Annars ligger den ungefär på en liter milen, om man skulle se snittet vi har kört på alla mil på denna bilen. Ja, dyrast campingen blev camping Jesevac utanför Kirk, utanför staden Kirk. På 1432 kronor natten. Yes. Och billigaste campingen vi var på, det var ju camping Kovacine på Kräs. På 637 kronor natten. Där stod vi väl i 6 nätter. Bäst, helt klart bäst på denna resan. Är den campingen. Både till pris och till kvalitet på campingen. Jättefin camping är det. Men då så, då har ni fått det sammanställt lite grann vad totalt har kostat att åka till Kroatien. Det är inte gratis som sagt, men jäklar vilken upplevelse det. Så ta gärna era husbilar och dona ner söderöver. Det är aldrig fel. Men kör försiktigt. Hej då!